Ja, Drugge, vi I Ajax, og du vel en av de få som har spillet på tilsvarende nivå. Og hvordan tror du spillerne har det her I garderoben nå foran Feyenoord-kampen? De har det nog alldeles fantastiskt. Taggade, lite avslappnade och sen vet att de ska spela för 55 000 I ett sånt där derby som det. Så jag är avundsjuk. Ja, ja, ja. Du har fått en viktig roll I stag och ska utveckla klubben och spelare och tränare så nu tänker jag att du kunde få lov att vara stag TV programledare I några minuter så sänder jag någon folk in till dig som kan som du kan snacka lite med. Ja, fantastiskt. Varsågod. Strålande. Då är vi alltså live från Johan Cruyff Arena här I Nederländerna, Amsterdam och vi ska försöka få tag på här kommer en. Här kommer första gästen. Hallå, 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 hallå! Välkommen, presentera dig! Terje Prytz, tränare för Stag gutter 2008. Hur länge har du varit I Stag? Tränare så är då för sjätte år. Och vad syns du är det viktigaste som klubb som Stag ska ta sig vidare för att kunna utveckla både tränare och spelare? För att ta tränarna så syns jag det systemet vi är inne I nu är väldigt bra. Och vi får till en väldigt bra sammensvarsa gäng och det syns jag är väldigt kul. Jag var med på den turen I fjol också och märker väldigt gott den där forskjellen som har blivit med måten vi samarbetar på mellan lagen. Så det har varit väldigt kul. Så har vi en del utfordringar med spelarna och sånt där. Vi är ju en breddeklubb så vi måste nog jobba mycket där för att komma till de målen vi önskar. Men det är ändå fantastiskt att som Stag, en sån liten klubb, få åka till stora, stora Amsterdam och stora, stora Ajax. Ja, det är helt vilt. Så det är en stor upplevelse. Så det är en upplevelse för livet, jag tror. Vi tackar så mycket. Ha det så bra. Ja. Ja, då har vi en ny gäst här. Vad syns du är det viktigaste för Stag I den processen man är nu? Det här vi är med på nu är ju en väldigt positiv seans I förhåll till att skapa fällskap och grobund för att samla tränare och lagledare aktivt för vår framtida växt. Tack så mycket. Tack. Vi bara kör in, vi matar in folk här. Här kommer Mr. Heppe. Kim Heppe, vad syns du om den här turen? Jag måste säga det är helt fantastiskt och vi är otroligt privilegierade I Stag som har den möjligheten här. Jag tror inte det är någon annan klubb på gräsrotsnivå I Norge som har de möjligheterna här och det tror jag också har mycket med utvecklingen vi har I klubben att göra att den har blivit så bra och att vi verkligen spelar samman. Fantastiskt. Njut av eftermiddagen. Det ska jag göra. Tack så. Då tar vi är det damerna först. Nej, Øyvind, vi kör in dig. Lilla Stag, välkommen Lena in I studion. Lilla Stag I stora Ajax, hur är detta möjligt? Nej, alltså det är ju otroligt att det är möjligt, men det är tydligt att Bjørn-Erik Helgeland och Abax och det samarbete med Stag och Ajax att jag fått det på det måten har gjort. Att det är möjligt för en liten klubb som en femte divisionsklubb I Stavern är helt otroligt. Lene, vad tror du är det viktigaste för Stag I den fasen man är I nu och kunna bygga vidare på det som har gjorts och det som komma skall? Vad kan vara viktigast? Det som är viktigast är nog att man spelar samman och att man snackar samman och att man spelar samman som lag, att det är enkeltindivider, alltså samhället är större än enkeltindivider och att alla tänker att detta här gör vi samman och inte enkeltvis. Super. Vi släpper det vidare till mat och dryck och en trevlig eftermiddag. Här har vi presenterat dig. Erlend här, tränare 06. Erlend, du har varit I Stag länge. Länge. Och nu står vi här I ett fantastiskt VIP-rum på Johan Cruyff Arena. Tankar? Så är obeskrivligt. Jag känner ju sån man får gåshud hela tiden. Så det är rätt och slett helt fantastiskt att bli stolt av klubben då. Ja, väldigt.
Ja, och kunna det blir ett visst samarbete med naturligtvis med Abax, stor sponsor till både Ajax och Stag och kunna knyta detta samman måste ju vara helt otroligt. Ja, det är så man bygger klubb och så man kan bygga framtiden på det här och det tänker jag är det mest positiva för när man är en gammal igen klubb då så ser man den positiva utvecklingen som är nu och då blir man ju då får man ända mer lust att vara med och ända mer lust att vara med och bygga klubben vidare till att bli det vi hoppas den ska bli då. Tack så mycket. Ja.